Hallå, där vi går. Hallå Filip! Varför sitter vi här och pratar med Jo, varandra? vi ska på mässa. Jajamän. Ja, jag hade rätt. Jo, pepparkaka till mig. Men vad är det för mässa då, Viggo, du som vet allting? Det är Retrospelsmässan i Göteborg som är den 28 april. Och vart är den någonstans, Viggo, du som vet allting? I Göteborg, sa jag ju! På Gammelstadens medborgarhus. Precis. Oh yeah. Varför ska vi dit? Eller varför åker vi dit, Viggo? Vi ska dels titta in på lite gamla tv-spel, för det är awesome. Mm. Och så ska vi töla lite med arrangörer och sånt där. Vi kommer filma lite ifrån allt möjligt där. Vi har inte varit där, så vi vet inte direkt vad som händer. Nej, vi har inte, vi är inte direkt förberedda med vad som kommer hända, utan vi, det är ju mitt mest på känn vi åker dit sen. Ja. Ja, det här är vår första mässa som professionella youtubare, eller nej, det är vi inte. Men youtubare är vi. Ja, vi är verkligen på bottenlistan över awesomeness. Precis. Men vi ska dit och kolla in vad som de gör där. Precis. Och det är ballt. Det är ju ballt faktiskt. Så vad jag har fått höra så kan det finnas cosplayare där, och det är nice. Videospelstävlingar. Jag misstänker inte vi kommer vara där, men vi kommer väl säkert flimla lite utav det. Flimla lite av det, ja. Det finns ett antal master utav bord där man kan köpa spel, och det ska vi göra. Det ska vi göra. Nam nam. Sen, ja... Vi ska inte göra så mycket mer sen. Nej, vi tänker bara göra ett litet reportage för mässan helt enkelt. Och... Ja. Så då får ni, vad är det mer för fördelar man har om man nu går dit och vill gå på mässan? Jo! Ni kan, om ni hittar både mig och Filip och även Stefan, som ni brukar höra ifrån Let's Derp och även Terraria-spelandet. Precis. Så... Om ni hittar oss under mässan så kan ni få vinna en enhörning med sidfläsk smaksatt med pepparkaka. Och det kan ni inte klaga på, för att det är det bästa priset ni någonsin kommer kunna vinna. Oh yeah! Det smakar awesome. Mm-hmm. Det smakar som moln. Oh yeah. Och för er som inte kan stava till retrospelsmässan.se, så klicka på länken nere i hörnet så kommer ni dit. Ja. Det var väl allt för den här gången, Viggo, eller hur? Ja, det är väl inte mer. Klicka där nere. Klicka. Hörnet. Klicka! Klick. Vi har inget annat vettigt att göra, så klicka nu. Klicka. Klicka. Nu har inget tid på längre, så hej då. Klicka.